Yeah, då är vi på Tierp Arena. Så ska vi köra skrotbils race. Race? Ja, så här ser biljärnan ut. Kolla på den här. Hur kommer man till Tierp Arena? Du åker här. Så slänger du vänster. Och så åker du skulle gärna jag skulle dra mitt i meningen, sa du. Jag börjar gapa. Vi tar han så går där. Lite. Ursäkta! Tierp Arena! Vet du vart det är? Ja, jag vet att man åker ut till höger. Ja, vi är ju tid, för klockan är ju 9:30. Och 9:30 bara? Ja, så vi är ju tid. Åk till Dalarstor. Jonas! Hur gör man? Jonas! Nu kommer vi inte att städa. Vi måste skynda oss nu. Ja, nu. Men sluta spola där då. Nu kommer vi för sent, kan jag säga. Jävla rövbord. Ja, så här ser biljävlarna ut. Kolla på den här. Den här hoppas vi att vi ska få. Ja. Tydligen så ska de lotta ut bilarna då, så att... Ja, vi vet inte vad vi ska få än, men då återstår att se. Men vi vill ju ha Volvo eller BMW. Men ja. Vi vill ju ha bakgrundstift. De kollade vinterdäck på den här. Gött. Ja, nej, men det här håller ju. Ja, men det är gött att ha något med turbo i också, så händer någonting. Ja, jo, det här sant, kan, det är riktigt. Det går att köra ifrån turbobilar med en 745 AG. Ja, vi har sagt att vi kör lugnt, sen så blir det spurt på slutet. Vi dödar biljäveln i slutet. Ja, den ska dö under dagen. Ja. Men... Fast vi ska vinna också. Ja, vi ska vinna, ska vi också. Ja. Ja. Sen ska vi styla bilen och sådär. Men vi klipper väl till utlottningen av bilarna, tror jag. Eller något sånt. Ja. Välkomna hit allesammans. Många av er har varit med förut när vi har kört på Tixta på grus. Några av er är nya. Det är första gången vi kör det här på asfalt, vilket ska bli jävligt intressant. Och se om vi alla ihop kommer hem överhuvudtaget. Bilarna som ni ser är av yppersta klass. Har vi tur så kommer 5 av er i mål. Vi lottar ut bilarna, så jag kommer ropa upp er en och en här snart. Så får ni komma fram, dra en lott, tala om vad era team heter. Och sen sätta igång med pimpningen. Som är en av de viktigaste delarna av det här. Alla som vill och kan få pimpa sina bilar. Vi har 2 vackra kvinnor här som är jury. Som kommer få betygsätta alla bilar från 1 till 29. Betyget de ger avgör er startordning i racet. Jag har köpt svarta pokaler eftersom jag vet att de flesta bilarna är betalda med svarta pengar. Då tar vi fram bil nummer 1, Öje Holt. Varsågod, välkommen. Vad sa du att ditt team hette? Fluffy Duffy, eller vad fan sa du? Masjävlar! Är det du som är masjävlar? Ja. Efter det har vi Flash! Jan Flash gör en kanonstart! Bil nummer 74. Det ryktas nu att den bilen Flash fick är ganska snabb. Så att om ni vill blocka och så gör inte det någonting. På mitten och så ner i trösen, kurvan, muppen på insidan och så smäller det, och så är det en fruktansvärd smäll när Janne Flash snurrar ett helt varv mitt uppe på asfalten. Du har inte mer. Hey, du har inte mer. You make a mistake. Efter dem kommer Jonas Livros. Nu jävlar. Har du brallan bak och fram eller ska det stå gorilla på ballen? Jag vet inte, det är brudbyxor kanske. 02. Ja, det är Jonas Livros. Det här tycker jag är lite roligt faktiskt. Okay. För du får den som alla har gått och tittat på och tycker är fy fan om vi får den. Den fick du. Volvo. Bil nummer 83. Hyundaien med vinterdäck. Okej. Okay. Perfekt. Yeah. Nice.
Tack! Vilket skit! Den där! Är det den? Det är värsta bandetiden! Nej! Ja, skor! Är det den här jäveln? Ja! Kommer du emellan här eller? Den är svin! Åh! Oh! Det är mögel i sätet och grejer. Åh, fy fan vad mögel det var! Vilken vindare! Den här gav han till mig med flit. Den här är roligt. Vi kommer bara se bakplåten på den här grabbar. Du, startar han eller? Nej, här ska vi få en fet. Startar han inte? Inget stämmer. Vi får dra igång den. Är du säker? Ja! Kör! Du är den här ju! Fuck! Det börjar bra! För helvete! Nej, nej, nej! Nej! Vad tror du? Du gör likadant! Hej, det sitter ingen... Va? Det sitter ingen bult på här eller? Startar han på backen! Ja, kör då! Han är död ju! Vad fan? Det tog skick. Den blåa är borta, hon var inne. Oh yeah, yeah, yeah. Vi måste ha någonting filma här. Polerna sitter inte fast. Det kommer lossna det. Ja, den här jäveln sitter fast. Den har ju rostat fast. Är det vatten i grejer i? Vad fan! Jag har inte gjort något! Jag har inte gjort någonting! Vad är köra nu då? Jag kan börja om du vill. Ja. Jag måste ha en kaprisan. Är det gott eller? Ja, gott så fan. Åh, fy fan, fick hår i hela kameran. Ja, nu kör vi. Ska vi vinna? Nu går snart, startar snart. Nu samling. Vi kommer säga två bilar i taget, numret på bilen. Och det kommer vara varje startled. När ni blir uppropade, då sätter ni er en bil och så åker ni och ställer er bakom Volvo med blinkande lampor. Det är våran startbil. Så när hade jag som första bil? Exakt. Vad gör du nu? Skit i den. Va? Läker, tar den sen. Du har inget bälte på oss, Johan. Ska vi kolla om det här funkar med bilarna? Gött att de åkte helikopter i den. Gjorde de det? Ja! En riktig stor fräsare, vet du. Var det snutarna nu? Verkar så. Åh!
Vi har ingen luft i framdäcket. Så jag tror att vi kommer kränga av. Men Robert säger, det är lugnt. Det går bra det här. Det är lite luft i däcket, så vi kör. Nej. Skämtar du med mig? Jag sa ju att batteriet var helt stel. Men varför gjorde du... Men det var kärringstöp. Butta, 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 butta. Ja, det kanske inte ens går i buttan. Fan! Kör igen, kör igen. Nej, jag kör. Jag kör på ettan. Butta! Jävlar, håller du igång den här? Nu är vi ute på rallybana. Det var bötter där på såg ut. Bur ingenting. Vi har världens sämsta krocksäkra bil. Ja, men det luktar då. Känner du den eller? Ja, men det är V40. Du vet, det värsta är att... Vi blir precis påkörda. De försöker preja oss av vägen. Fan! Ingen fulkörning, sa de. Challenge accepted. Ja, nu tar du den. Lägg... Oj, jag var. Oj, jo. Nej, Jonas, för fan. Fan, min backspegel. Jävlar. Ja. Fyra rad som var. Tre. Nej. Jonas, så fan du, de står still. Tänk vad det är hårt nu. Åh jävlar, vilken buss du fick gömma. Vilken jävla idiot. Hur fan vad härligt. Jag känner mig sån nu, jag tänkte inte på det. Jonas, säkert får du inte göra. Jävla skit, me too allting ju. Men hon är ju bra på att köra ju. Ja. Det är synd att vi inte är i Karlstad, för det är in i solen. Sådär, då har vi haft lite lunchrast. Gulasch och macka. Gulasch och macka. Nu är det dags för heat nummer tre. Ja, tre. Börjar bli blodigt allvar nu.
Bilen är värdelös, men vi är i alla fall med. Det är väl en 10 stycken som har blåst av och rasat motor och allt möjligt. Ja, bilen håller i alla fall. Bilen håller än så länge. Så att vi får se. Vi vill ju vinna, men det känns lite svårt. Då ska typ alla bilar rasa, för att den här går för sakta. Ja, men nu är det i alla fall två hit kvar. Ja. Så det är en timme körning kvar. Ja, en timme kvar. Ja. Det blir bra det. Stay tuned. Stay. Tänk på att det inte händer någonting här. Åh, du spänner den! Kör! Vi kan inte ha den siktan oss. Kör, tryck! Ta in den, tryck den! Fuck with me? Har du koll på oss nu? Varför då? För att vi knäckte ju både bana och han. Är det borta? Han blåste ju bort däcken och allting. Får du köra om den där? Ja, han ska boxera den då eller? Bye bye står det där. Ta ett lugnt där. Det står en bil och folk. Ja, men lugnt! Kompisar, vi är våra kompisar.
fan hur det gick alltså, men vi tog oss runt i alla fall och bilen höll och sådär och vi fick trycka lite folk och det var väl egentligen det enda vi hade att komma med för vi hade den sämsta bilen. Men den starkaste. Ja men vi är ändå med liksom. Ja fan vi var med, jag tyckte vi hängde på bra. Så att ja, vi kramade bra här mot. Bra att vi det var ju fan uppe i 100. Mer än 100. Så det sotade ju lite, vet du. Nej, nej. Vi får. Det känns som att helikoptern kommer först hem, va? Men hur kunde ni vinna med två bilar? Storfräsarna. Men det var ju inte storfräsarna, det var ju snorfräsarna. Jaha, då, snorfräsarna. Ja. Snorfräsarna var ju ett helt annat gäng. Åh, fy fan. Storfräsarna, det kom lite coolt snämogäng du har. Det här då? Ja. Vad ja. Jävla härligt skulle vi ha. Sånt här ska man ha. Man ska ha leksaker. Ja. Jag tänkte du kunde bjuda lite på lite ljud så vi får med lite gött. Absolut. Absolut. Tack. Jävlar! Vi kom typ, jag vet inte, 15 eller 20 eller någonting. Vi var inte ens med på listan där så att... Men det var bilens fel helt enkelt, för Robban han körde ju som mest i CC förre. Eller hur? Ja men vad fan... Det sa ju Janne Flash i alla fall. Sa han det? Han sa ju att vi hade kunnat varit... Ja men han frågade, har ni också tävlat? Ja jag hörde, han ville att vi skulle köpa oss någon Volvo och bara vara med. Ja. Fast att... det är ju konkan över CC så det blir lite svårt. Ja. Men ja... Det var det days. Det gick åt helvete för oss. Ja, men vad kul som fan. Ja, det var kul det var det. Saken. Ja, det var det. Riktigt jävla roligt. Prenumerera på kanalen, tumma upp klippet, kommentera vad ni tycker och så ses vi i nästa video. Och sen kan ni kommentera vad vi sitter på här näst för sjuka grejer. Nej, det har vi inte råd med. Jo, men det fixar vi. Pengarna är slut nu. Det är slut. Kronofogden tog allt. Nu drar vi hem. Nej.